Nu är det barnen som har makten. Ni ska få följa med barnen i deras arbetsliv. Nu är jag också som polis. Hej! Hur känns det? Känns nog bra. Själv då? Jo, det känns bra, men de frågade mig om jag kunde låta som en tiger. Gjorde de det av dig? Ja? Nej, men de undrar hur gammal jag var. Ah, visste de? De fick gissa. Varför sökte du det här jobbet? Jag tycker det är så roligt och spännande det där och att de lär oss jättemycket och vi lär dem. Varför tror du att barnen är bra arbetsgivare? Lapset on aika spontaaneja. Katsokaa! Ja meidän työssä on tosi hyvä olla spontaani. No ja, hur kan du ta när jag pratar? Koska yhtäkkiä lapset keksii jonkun uuden idean, niin jes, otetaan se idea tänään ja laitetaan joku se suunniteltu ohjelma sivuun. Va? Okei. Ja sitten ne on positiivisia ja haluaa pitää semmoisen kyllä-päivän. Vähän niin kuin meidän positiivinen pedagogiikka. Käännetään asioita, että mitä niin kuin saa tehdä. Jag hoppas att vi båda två nu då får jobbet. Ja, verkligen. Oh yeah! Okej. Va? Hon kommer aldrig till jobbet numera.